Hejsan, hejsan, varmt välkomna till Svenska Utmaningar! Idag har vi ett litet paket här. Litet och litet. Väldigt stort paket. Ett lite speciellt paket. Det kommer från Estrella. Vi tänkte göra en liten unboxing på den här. Det är bara att vi slänger upp den här. Släng upp den. Det känns som ett superstort paket. Med tanke på vad det är i, så är det väldigt stort. Så är paketet enormt. Sådär, oj oj oj. Och här kommer den. Oj. Vilken box. Det var en rejäl. Det var en rejäl box, ja. Så ett paket i ett paket. Precis. Men vi tar väl och öppnar den här då. Vi gör det sådär kanske. Här har vi lite smått och gott. Och där är den speciella. Du kan ju läsa vad det står. Tack för ditt bidrag i Musikhjälpen 2020. Vi på Estrella önskar dig en riktigt god semmelsäsong. Det var så att jag fick ett litet tips om att den här allt fanns ute på Tradera. Och jag kände att vi som provar så himla mycket saker och semla som är så gott. Och för den goda sakens skull så jag kände att jag var tvungen att försöka vinna den här påsen. Mm. Med andra ord, jag vann den till slut. Mm. Men det kostade på och det var Sveriges dyraste chipspåse, helt klart. I runda slängar så det gick på 2 500 till välgörenhet. Precis. Och vi får med andra ord prova på Sveriges också sällsyntaste chips, kan man säga. Det här är en chipssmak som lanserades förra året. Det var någon rolig grej som de tog fram bara för att. Och det var få utvalda personer som fick prova på den här. Det var bara av en slump som jag tror det var i höstas som vi fick reda på att den ens fanns. Och oj oj, vad synd att ni inte hade chansen att testa på den, tänkte man då. Men nu fick man chansen och nu sitter vi här. Oj vad jag ser fram emot det här. Guldpåse verkligen. Och sen har de varit lite snälla, man. Precis, nu har de skickat med lite andra saker här då. Förmodade nyheter kanske. Precis, ja, linschips med smak av ost och rödlök. Linsbågar. Ooh. Äkta cheddar original. Och vitlök, gräslök och chilichips. Ja. Då har vi något att testa sen. Ja, absolut. Men bort med den där, nu är det den här som gäller. Den där ska få en hedersplats på hyllan sen, tror jag. Ja, då sitter vi här. Precis, jag håller hårt i den. Jag är jättespänd, jag älskar semlor. Mm. Och jag vet inte hur många semlor jag äter, åt den senast igår. Jag ska äta en senare idag också, så jo, jag älskar semlor. Det var inte allt för länge sedan som jag gjorde min semlvideo nu. Jag tror jag vet hur det smakar. Så. Ah. Så det här ska bli väldigt intressant. Jag tror faktiskt jag bara har sett 2 stycken personer som har smakat det här förut. Och det var Matgeek i hans kanal. Så var det någon privatperson med som provade. Mm. Så ja, man får känna sig lite hedrad ändå för att hålla den här ens. Ska vi försöka öppna den? Mm. Vi gör ett försök då. Mm. Ja. Så, räfflade var de. Mm. Det luktade semmellukt. Det gör det. Mm. Det är lite bullvariant men lite nötton tror jag. Ska vi slänga upp ett par eller ska vi gräva? Tada! Det luktar, det gör det. Ja, nu ska vi ta och nu ska vi prova på de här. De här är värda sin vikt i guld i princip. Så. Mm. Det luktar så. Det luktar mandel också. Mm. Ja, lite trevligt. Det kommer kännas lite lustigt tror jag. Men, precis. Knaprig semla. Skål. Skål. Den har en sötma över sig. Mm. Är det lite bulle med eller? Mm. Man kan känna bullen. Mm. Mm. Man kan känna bullsmak. Mm. Ja, men just den där lite sötare bulltonen och sen har den lite sötare mandelmassan också tror jag. Mm. Så ja. Det, jag tyckte det är jättehäftigt att något jag älskar i bakus, eller om man ska kalla det semlan bakus, finns i chipsformat. Den smakar betydligt mer. Ja, det... Det var häftigt faktiskt. Mm. Det var bra sötma ändå. Det var inte så här att sliskigt. Jag har provat någon annan som var lite väl. De här försvinner. Vi tar upp ett gäng till. Ja, och som du säger, mandelmassa. Alltså om man har den här tonen. Den hade mandelmassa. Det kommer jag vet inte, om man, ju längre ner man kommer, ju mer smakerna kommer fram då. Ja, nu är det nu kommer det mer och mer. Mm. Häftigt. Det är bara riktigt häftigt.
kul att det är en begränsad upplaga med, så att vi känner oss lite speciella. I'm special! Också något som jag överraskade mig var att det var en stor påse. Mm. Jag hade väntat mig en liten. Det här är faktiskt en full stor. Det är sant. Ja, men ja. Det funkar måste jag säga. Det var inget som tog över eller något sånt, utan det känns lite lustigt. Men väldigt kul idé från Estrella, så... Gör fler, det här är, jag vill se en prinsesstårta med, jag vet inte, kanelbulle kanske? Vi testar gärna. Ja, oh ja, det här är, vad mer? Nej, alltså det kommer fram jättemycket smaker så här. Vi sitter och äter semla. Man har bullen, man har mandelmassan, den här sötheten. Nej, men det var imponerande. Och en fin sak av Estrella att sälja till förmån för välgörenhet. Mm. Det finns. Ja, det är absolut. Fortsätt så. Mm. Hitta på mer saker. Precis, du har säkert några förslag. Ja, absolut. Jag kan hitta på ballerinakex kanske. Eller något sånt gott. Nutella, skulle det funka? Det blir sött. Jag har ingen aning. Nej, men det var väldigt trevligt att prova på. Och tack så mycket Estrella för att ni skickar med lite fler saker, så det blir lite provsmakning på dem här sen. Precis. Tack så mycket för att ni tittat. Vi syns nästa gång och hejdå. Hejdå.